Älskling, jag har aldrig pratat med dig om mitt gamla liv. Kanske för att jag inte velat att du ska se mig på det sättet. Om jag inte kommer hem igen så måste du berätta för killarna att jag älskar dem. Nicke! Det var inte igår. Jag tänkte göra ett sista jobb, ett stort jobb. Värde på i Västberga. Där var Europas mest svårbevakade vall. Kan du ta sig igenom den här? En glaspyramid på taket. Hur ska man ta sig upp dit? Hur tar vi oss därifrån? Helikopter. Det gör jag på. 10 minuter, max 15, okej? Okay? Inget våld in och ut bara. I vanliga fall så kommer vi in när ett brott redan har begått. Den här gången kommer vi i realtid följa planeringen av ett rån. De är inte som andra kriminella. Det är inga gangsters. De inte synas. Det är mer som idrottsmän. Vill en idrottare. Vinna? Exakt. När dina unga blir äldre. Jag vill att de ska se när de tittar på dig. Du vet vad polisen har som helikopter. Du vet hur vi tar oss in. Vad hände? Vad är det du hamnat i? Jag lovar att allt kommer bli bra. Vi har piloten. Och vi har ett datum. Ja. Go, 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 go! Det finns ingen återvändo.